tänkte jag visa hur jag stylar 3 höstoutfits med jeans som bas. Just för att jag själv använder jeans typ varje dag och tycker det är jävligt lätt sätt att klä sig snyggt. Så först ut så har vi mina favoriter. Det är ett par mom jeans. De finns i flera olika tvättar. Som ni ser har jag på mig samma modell fast i en annan färg. Mom jeans tycker jag är jävligt nice för att man får en väldigt avslappnad look. Det ser väldigt laid back ut. Och för mig, alltså mina mom jeans räddar mig varje dag för att när jag inte vet vad jag ska på mig så drar jag på mig på så här. Och så har jag t-shirt lite instoppad. Så det här är verkligen mina solklara favoriter. Är ett par högmidjade gråsvarta jeans med lite slitningar på knäna. Jag tycker att alla tjejer borde äga ett par svarta jeans i garderoben för att det är så jävla simpelt. Det är lätt att dressa upp dem som jag gjorde med en lite finare kavaj. Eller om man vill ha lite mer rockigt liksom touch på det så skulle jag stoppa in en sliten t-shirt bara i byxlinningen. Och svarta jeans är perfekta när man ska gå ut och festa på vintern. Kickflare jeans som är avklippta här nere med lite fransar eller trådar, vad man nu kallar det för. Och de här skulle jag nog säga är höstens största jeanstrend, just en kickflare modell. De är väldigt smickrande och är lite rakare i modellen. Så de här skulle man satsa på i höst om man vill vara lite trendig.